Hej och välkomna tillbaka igen. I det här avsnittet så kommer vi snacka lite viner i och med att Alla hjärtans dag håller på att komma allt närmare och närmare. Det är 2019, januari är fortfarande inte över än när jag filmar in det här, men snart är det över och då är det Alla hjärtans dag. Nu har jag hittat några viner. Jag och Emily var på Systembolaget och de vinerna som vi hittade, som den här hade jag redan kikat på. Där har vi den. Villa Valentina från Italien, en Sangiovese organic wine. Så den här ser jag fram emot och jag älskar flaskan. Den är skitsnygg. Jag kommer inte dra ut på det här jättemycket, utan jag har tre damer här som vill dricka vin och jag börjar på en gång, för de kan bli lite arga om de inte får som de vill. Den första alltså nu, en Sangiovese. Och om man kollar på Systembolagets hemsida, de här går att köpa på Systembolaget. Det beror på säkert vart i Sverige man försöker hitta dem. Men på Systembolaget så ser de att den här ska vara fruktig. Fruktig smak med inslag av fat, mörka körsbär, jordgubbar och vanilj. Serveras vid 16-18 grader Celsius till rätter av fläsk eller lammkött. Så vi hoppas att den är bra. Den är väldigt fruktig och nu speciellt när den får komma i kontakt med lite luft så känns det nästan som att den är lite rökig. Men det kommer gå över, antar jag. Eller så hoppas jag att det gör det. Den är väldigt stram och man känner verkligen att den lägger sig nästan som ett lock på tungan, men den går över ganska snabbt också. Och det som stannar kvar på tungan är just den här sötman som dras ut under en längre tid. Den är faktiskt väldigt fruktig och speciellt just det här med mörka körsbär. Det är nästan som att man tar en tugga i stor kvist med körsbärsgren och jag tycker faktiskt att det är ett väldigt bra vin. Senare mot kvällen på Alla hjärtans dag, när man har börjat med lite kanske bubbel på dagen, när man har kommit in på det här lite tyngre maträtterna, till exempel så som de skriver om det är fläsk eller lammkött som man har ätit, då tycker jag att det här faktiskt är väldigt bra alternativ. Enkelt och gott. Och den här kostar 169 kronor på Systembolaget. Vi går vidare till en som heter Tiamo. Jag vet, Tiamo. Den här vet jag faktiskt inte hur den ska smaka. Men med tanke på etiketten och hela utstyrseln av den så känns det som att den borde passa Alla hjärtans dag. Annars är det bara konstigt om den inte passar Alla hjärtans dag och de har Tiamo på. Det skulle inte gå ihop. Det är bara dålig marknadsföring. Konstigt. De borde kanske tänka om då. Men jag har inte smakat på den så vi får se. Okej, den här har faktiskt inte lika mycket doft som Villa Valentinan har. Den här är lite snällare. För om man kollar på Systembolaget så står det att den här ska vara fruktig smak med inslag av fat, skogshallon, blåbär och vanilj. Och även lite lakrits. Men jag förstår vart de får in lakritsen ifrån. Men den här som sagt i doften väldigt snäll. I överlag så tycker jag faktiskt att den här var mycket snällare än Villa Valentinan. Och är det en person som inte dricker vin jätteofta, då tror jag faktiskt att de två just nu så hade den här Tiamo varit det bästa alternativet. Och det här är en, nu ska vi se, 7 gram per liter socker. Så det är ändå hyfsat sådär söt, men inte allt för söt heller. Och den här odlas i Apulien. Min italienska är inte så bra trots att vi precis kom hem från Rom. Puglia, som regionen heter på italienska, ligger på den syditalienska klacken. Så lite längre ner då.
i början av kvällen. Det är faktiskt perfekt. Och den där tiamo ska tydligen passa bäst med fläsk och fågel. Jag kan tänka mig lite så typ anka hade faktiskt varit väldigt gott med det här. Och nu kommer vi in på det tredje vinet som är en Barolo. Barolo är ett område som ligger i Piemonte där de tillverkar väldigt mycket vin. Och så står det så här. Druvorna till detta vin kommer från Fontana Fredas egna odlingar i Serra Lunga di Alba. Så Serra Lunga di Alba är området i Barolo som ligger i Piemonte i Italien, i nordvästra Italien. Redan nu så ser vi att den här är lite klarare i färgen. Lite mer, inte lika mörk och intensiv i färgen. Jag behöver lite vatten. Och jag gillar hur klassisk och enkel flaskan är. Fontana Freda. Nu ska vi se. Systembolaget säger utvecklad. Det är bra. Kryddig smak med fatkaraktär, inslag av torkade körsbär, nougat, nypon, kanel, kakao, pomerans och rosor. Alltså, egentligen om man läser beskrivningen så är det här typ det som passar alla hjärtans dag bäst med tanke på rosor, kakao, bara den här mysiga känslan. Och det är det jag hoppas att den har. Den är ganska sträv, alltså på tungan, det är nästan som att den... Det är nästan faktiskt så att den här skulle jag kunna dekantera för att dra ner på strävheten lite och kanske ge den lite mer luft bara för att göra den lite mer frisk istället för den här strävheten. Fast som de beskriver, den är faktiskt... alltså, det är en komplex smak, om man säger så, som är väldigt god. Jag älskar just det här med hur små nougat-toner kommer fram i omgångar. Och lite lätt blommig i doften. Och Barolo är ett väldigt bra område. Piemonte är ju överlag, jag älskar viner från Piemonte. Just med tanke på karaktären på druvorna. De är inte lika söta som viner från till exempel sydvästra eller södra delen av Italien. Och de här är lite mer, hur ska man säga, lite mer sträva och lite kraftigare, tycker jag. Jag kan mycket väl ha fel, men... Och den här kostar 159 kronor flaskan. Jag gillar faktiskt, om vi ska välja ut vilken av de här som... Om vi ska lägga ut de här på en karta på kvällen, så skulle jag faktiskt nog säga att man ska börja med Tiamo. Bara för att börja lite lätt och bygga upp det sakta men säkert. För det är ändå en kväll som ska vara kärleksfylld. Precis som i alla kärleksfilmer, inget går rakt på, utan det tar lite tid. Sakta men säkert bygger man upp det hela. Och sen efter det så tycker jag att man ska komma faktiskt in på... Jag är lite tveksam, jag måste faktiskt nästan smaka igen. Jag måste smaka igen på Villa Valentinan för att se vart någonstans på kartan den hamnar. Ja, jag skulle faktiskt nog säga att Villa Valentina är den som kommer tvåa. För den, inte bara det att flaskan är väldigt snygg, den är väldigt god, den är fruktig, vaniljtonerna är ganska tydliga där i det hela. Den här stramheten försvinner när vinet får vila lite, när den får andas, ta till sig lite luft. Ett vin som man ska sippa på, kanske under en lite längre tid, det är inte ett vin som man tar och tar lite större klunkar av, utan sitta och
dricka sakta men säkert. Och sen för att avsluta kvällen, en flaska som är lite klassisk, lite mer av en frän flaska med lite stil, och ett bra avslut på det hela då. Så då är det som sagt Tiamo, Villa Valentina och Barolo som man ska avsluta det hela med då. Men innan man kommer in på vinnaren så är det någonting som är viktigt. Någonting som kan vara bra att starta hela kvällen med lite bubbel. Och eftersom att det trots allt är en så kärleksfylld kväll, var lite bättre med kanske lite bubbel och inte en fun fact. Den här är det alltid 6 varv på. Det är alltid 6 varv oavsett flaska, oavsett innehåll, kanske innehåll. Men på bubbel är det, bubbel och champagne är alltid 6 varv. Kolla här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det funkar alltid. Det är ett bra partytrick. Dra den nästa gång ni är ute. Systembolaget. Söt, bärig, något blommig smak med inslag av litchi, röda bär, citrus och örter. Nu är inte den här exakt 68 grader som de rekommenderar, men jag har gjort så gott jag kan. Och den här är inte heller jättestark. Den ligger på 7%. Så det är inte världens starkaste procenthalt på den här. Men som sagt, ska det vara en kärleksfylld kväll, kanske det är bättre att vara lite ärlig. Lite mindre alkohol. Dra ner på det, vi behöver inte alltid vara alkohol. Däremot, litchi känns väldigt tydligt. Blommigheten är också där. Röda bär lyckas jag inte hitta exakt så som jag vill att det ska vara. Men röda bär säger Systembolaget, så då hoppas vi på att de har rätt. Den är faktiskt väldigt god och den är väldigt söt. Och jag kan tänka mig att börja kvällen, förmiddagen med ett glas Platino, faktiskt utmärkt. Åh, den är fortfarande väldigt söt. Som sagt, den är på 7%, så inte alls jättehög alkoholhalt. Trevlig att sippa på. Behöver inte vara den här torra och sträva typen av bubbelsorterna. Nu ska vi inte se några namn, men den är lite sötare. Börjar med en härlig mysig kyss. Och druvan på den här är Moscato. By Garcia Caron. Garcia Caron. Kanske man ska säga. Det är perfekt. Rosébubbel börjar dagen med. Och nu för alla våra kära nykterister som inte kan dricka av en och annan anledning. Det kan vara så att någon måste köra till dejten, eller att någon är gravid och inte får dricka alkohol, eller bara inte är sugen på alkohol i överlag. Som sagt, det behöver inte alltid vara alkohol. Det här funkar lika bra. Det jag hittade här på Systembolaget är en Chapel Hill Sparkling Non-Alcoholic Bubbles. Så får vi se, som sagt, 6 varv. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Moserande alkoholfri dryck. Sparkling drink made out of the alcoholized wine. Yeah. Jag vet, jag har bra engelska. Där har vi Chapel Hill. Alltså i doften så är den nästan så här lite åt höhållet. Alltså, jag kan tänka mig att det här skulle passa till exempel en fiskförrätt med lite dill. Men som sagt, att få fram väldigt bra alkoholfri bubbel är lite svårare än till exempel en med alkohol. Just för att alkoholen har ändå en ganska stor betydelse i produkten. Men för att ha någonting som är bra, då tycker jag faktiskt den här. Och den kostar inte alls mycket. 49 kronor tror jag att den kostade på Systembolaget.
i smaken så är den lite lätt, hur ska man säga, lite lätt åt, alltså gräshållet, men inte jättemycket, lite lätt örtig, kryddig. Sötman är ändå också där, och som man vill ha lite lätt kanske i ett bubbel på alla hjärtans dag. De här har flera olika varianter. Chapel Hill. Vill ni börja med någonting alkoholfritt, kan ni köra på det. Det krävs inte jättemycket. Som sagt, bara för att det är alla hjärtans dag behöver man inte känna att man måste dricka alkohol. Det är bara jag som jobbar som bartender som tycker att det är extra kul att få dricka alkohol på alla hjärtans dag. Det var det. Nu drar vi fram tjejerna så får de se vad de tycker om vinerna och om min lilla kartläggning av kvällen kan stämma. Vi gör så. Sådär. Nu är tjejerna här. Men jag har lagt upp det så, alltså att det är pink. Och sen är det Te Amo, Villa Valentina och en Barolo. Så får de första personen. Kom här, alla tre, kom. Kom, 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 kom. Så, det där är alltså det första som man ska börja dagen med. Liksom innan middagen, innan allting. Precis, en fördrink. Börja kvällen med ett glas Latino, moscato, druva. Jag har druckit den här förut. Jag älskar den. Du älskar den? Ja, man känner litchi. Litchi är väldigt tydlig. Mm. Vad är litchi? Litchi är en frukt. Men så här frukt, du? Ett, jo. Så här. Frukt. Men den är lite frisk. Den är söt. Ser man frisk, nej. Jo, frisk. Och så påminner lite om en så här sommar. Jag vill inte stå på den här sidan. Nej, men det här är min bra sida. Jag har ingen bra sida. Nej, det är samma. Ja, men det var bra. Det var jättebra. Sätt att starta dagen på. Ja, för den var så svalkande om man är typ... Om man skulle kunna sätta på typ en jordgubbe eller någonting på. Sätt på en lite. Lite som en förut. Står så långt ifrån. Nästa är det som kommer efter bubblet. Alltså det ska vara någonting som är lite lättare, någonting som är lite snällare. Speciellt om man inte gillar att dricka rött vin. Så det här är en bra början. Vem känner sig manad? Kör du, proffset. Så får ni säga sen om jag har lagt en bra kartuppläggning av en kväll. På alla hjärtans dag. Och den här ska man då dricka när då? Efter den där? Ja, efter den där. Alltså när man... Lugn! Varför tog vi en efter? Det var jag emellan. Det hade funkat. Men... Ja, men för ofta äter man ju typ fisk eller skaldjur till förrätt. Och då hade vitt vin funkat. Men då hade... Nu tog vi inga vita viner. Men... Det beror på vem man har för förrätt kanske. Alltså jag gillar inte rött vin, men den här var god. Ja, men den är lite... Ja, för jag är... Bitter. Lite bitter i eftersmaken. Men ändå så här, den är inte svår att dricka. Nej. Den är fortfarande som snäll. Som rött vin brukar vara. Precis. Röda viner brukar vara lite sträva. Men inte den här. Ja, lite sträva nu. Ja, lite sträva, men inte så att... Det är mer eftersmaken, tror du. Ja. Men den var god. Den var god. Jag är också en sån som föredrar vitt egentligen. Men den var god. Och sen, nummer då. Den är lite ljusare. Den är lite ljusare i färgen. Men den är fortfarande väldigt fin. Det är lite extra roligt också att få med dem och vara med. Den var väldigt sträv. Så min tanke är att man ska börja lite snällt med bubbel, rosébubbel. Och sen kommer man in på ett lite snällare vin. Och sen blir det bara lite starkare. Och sen, eftersom att den här heter Te Amo och den här heter Villa Valentina, och med tanke på hur den ser ut så har den ändå någon form av charm. I slutet så vill man ändå avsluta det med lite klass, lite stil. Då är det, med tanke på etiketten och smakerna som ni kommer få känna från den här, är det lite trevligare. Så den här hade passat till maträtt som... Det här var ju starkare liksom. Typ till köttet. Som sagt, den ligger... Båda två ligger på 13,5%.
Men man känner, det känns nästan som att den är lite starkare. Och sen var det Barolo. Barolo är ett område i Piemonte, i Italien, norddelen av Italien. Norra delen av Italien. Så den här är den som jag anser att man ska avsluta kvällen med. Nej, men det jag tänkte säga var att det känns som att röda viner är godare från Italien, men vita viner är godare från Frankrike. Så kan det faktiskt vara. Jag har den känslan, men sen är det. Sen har jag ett favoritvin på Systembolaget från Tyskland. Så helt... Va? Jaha! Vin! Tyskland! Men den är mer sockrig. Jag vet ju att den är inte så här vin, utan det är mer så här, ja, vardagsköpa. Mm. Men jag tycker den här var lite mjukare i smaken. Ja, alltså lite så här smörig. Ja, som sagt, så tanken är väl att man ska börja kvällen med, eller avsluta kvällen med någonting som är lite, som har mer av en klass. Mm. Det ska inte vara liksom en käftsmäll av strävhet på tungan. Nej. Jag tyckte den föredrog av de röda vinerna, den sista. Den sista Barolo. Ja, den föredrog jag av de röda. Jag tyckte den första. Den första, Tiamo. Alltså, jag ska vara ärlig, jag tyckte inte att någon av dem var svår att dricka. Nej. Jag brukar ha svårt att dricka röda viner. Jag har svårt, alltså, jag gillade faktiskt alla tre. Bara för att jag tar den i mitten. Den i mitten. För att vara Villa Valentina. Ja. Det är den som är bra. Och bubblet, var det jättebra? Det var jättebra. Det var väldigt bra. Det skulle man typ kunna dricka mycket av. Mm. Och sen har vi som sagt det alkoholfria alternativet. Och det alkoholfria alternativet. Som sagt, jag tyckte nästan att den här hade lite av en hö känsla. Tala om. Vi ska få uppleva det, kära hästar. Så. Varsågod. Ja. Det är det alkoholfria alternativet. Go! Om det luktar gräs. Ja, alltså, det är ändå... Nej, men... Vart kommer den ifrån då? Oh my God, den här kommer från USA. Nej men lukta. Oj. Ja. Vilken speciell lukt. Mm. Alltså den var ju god för att vara perfekt. Nej vänta, den är producerad inom EU. Mm. Förlåt. Ja, det smakar riktigt godare men luktar. Ja, verkligen. Det gjorde det ju. Men alltså, luktar på drinken. I doften så är den kanske inte jättegod. Men som sagt, återigen, att tillverka ett bra vin som är alkoholfritt är svårare. Ja. Med tanke på att jäsningen får inte gå igenom helt och hållet. Och sen måste man avalkoholisera själva vinet också. Mm. Så, men däremot så... Men det var gott när det var drack. Mm. Det var mycket godare smaken. Ja, smaken, den har ju den här sötman. Mm. Så. Hade jag en bra beskrivning av en kväll eller skulle ni vilja ändra plats på någonting? Nej, det var bra. Jag tycker det är en bra upplägg. Men sen så kan man ju också om man vill välja en av vinerna kanske. Ja. Alltså, det är väl i så fall det. Nej men annars var det bra. Den första var ju mycket enklare att dricka. Mm. Alltså så den skulle man ju, den tror jag vi alla tre rekommenderar. Mm. Sen om det är några som är rödvins, alltså lite mer... Fantastiskt. Ja, nej men det skulle inte jag säga, för jag har ingenting med rödviner att göra, men jag tyckte att båda två efter var goda. Det är typ om man föredrar det kanske. Ja, exakt. Man skulle vilja testa någonting om man har ingenting emot röda viner. Då skulle jag säga definitivt de andra två också. Ja, den sista tyckte jag definitivt var god. Mm. Men den första var den för alla. Ja. Mm. Sådär, här var den första, vem vill ha den? Alltså, ja, vem vill ha den första? Nej men det spelar ingen roll, vi kommer dricka alla sen. Ta den första. Jag tar den alkoholfri. Jag tar den. Varsågod. Du tar den och jag tar varor. Skål på er också. Det var allt för den här videon. Om ni gillar det, se till att ni prenumererar, likar. Vill ni att jag provar någonting mer, skriv det. Annars, peace.